När beskedet om att TV4 pausar produktionen av programmet nästa säsong levererades av kanalen var det många som chockades och blev ledsna. Let's Dance är ett av TV4:s största och mest populära program genom tiderna. Sedan starten 2006 så har hela 18 säsonger sänts, men 2024 så är det dags för en paus, sa kanal- och innehållsdirektören Fredrik Are Falk till TV4. Pausen är på obestämd tid och rent teoretiskt skulle programmet kunna vara tillbaka redan om ett år. Trots att Let's Dance fortfarande är ett program med mer än 1 miljon tittare varje vecka så har tittarsiffrorna stadigt dalat under de senaste åren. Den trenden vill vi bryta och då behöver vi en paus för att se över hur vi skulle kunna förnya oss och komma tillbaka igen 2025 med ny energi, sa Are Falk. En av dem som reagerade starkast på den tråkiga nyheten var Kristin Kaspersen. I ett inlägg på Instagram skrev hon: ett program som sprider så mycket glädje inte bara för oss som är med, utan jag får så ofta höra det från de tittare jag möter. Jag är glad att TV4 säger det är en paus, för jag vill njuta av att titta på programmet igen, förhoppningsvis 2025. I en färsk intervju med Expressen utvecklar den omtyckta programledaren sina tankar om beslutet att lägga ner danstävlingen. Jag älskar ju Let's Dance så jag tycker det är tråkigt, säger hon. Samtidigt påpekar hon att det inte påverkar henne någonting rent arbetsmässigt eftersom hon inte var tilltänkt att leda det. Hon var enbart vikarie i våras. Hennes känslor är alltså de som finns hos en besviken åskådare. Som tittare tycker jag att det är sjukt tråkigt, jag älskar ju programmet. Men jag har också respekt för att man måste ta vissa beslut, så TV4 vet förhoppningsvis vad de gör och då litar jag på det, säger hon till tidningen.